Mm. Ja, visst. Ja. Erik. Okej, nu måste jag lägga på här. Det ska in i nästa grej. Mm. Hej, hej. Ja, ni har kört i 20 år i stort sett. Ja, men man börjar ni 4-10 men... Ja, ni 4-10 men hade ni inte spelat sen typ 93? Ja, det har vi. Så det är ju 20-årsjubileum nästa. Då kan vi fira det nästa år. Ja. Mm. Kör ni 20 år till eller? 40-årsjubileum. 40-årsjubileum. Ja. Kommer ni hålla på så länge? Är det realistiskt? Ja, det har man ju sett band som är upp. Ja. Men tror ni att ni också kommer att göra det? Vet inte. Det, vi får se. Jag skulle bli sjukt förvånad om vi spelar om 40 år. Ja, jag också. Fast, ja, det fast också. Fast om man tittar på Rolling Stones, de skulle också bli förvånade om typ Charlotte när han var typ 22 år. Bara, jag kommer nog att leta om när jag är 70. De hade ju så rubriker i början på 80-talet. Bara, när ska de lägga ner? Det här är helt sjukt. Liksom, att de fortfarande håller på. Mm. Och det var början på 80 liksom. Mm. Men har ni någonting att falla tillbaka på? Om ni slutar med musiken? Eller är ni redan så pass rika att ni kan köra liksom? Vi kan leva livet ut, nej. nej, vi faller tillbaka på. Nej, det har jag inte. Just nu så... kan man ju utbilda sig när man är 60 också. Ja, men vad fan. Det kan de få något jobb, tror jag. Det här blir exklusivt, vet du. Är ni proffsiga nu för tiden? Liksom att ni, när ni har giggat så bara går ni och lägger er? Eller kör ni fest varje kväll? Det är väl det som är proffsigt. Vi är proffs. Men går ni, säger du om jag tappat. Okej. Okay. Vi är... proffsfestare. Jag tänkte, jag såg att ni hade varit i Stenungsund och giggat här om veckan. Mm-hmm. Vad gör ni såna där, alltså hela dagen innan gigget, vad gör ni såna hålor? Om jag Stenungsund, vilken var det nu? Jag måste tänka efter. Det var ju romans. Jag är på väst, ja, ska vi se. Vad man gör, alltså man skriver, man gör oftast musik tycker jag då. Så jag är alltid med akustisk gitarr och dator, så sitter man och på hotellrum och skriver ofta. Även i Stenungsund? Ja. Var det finns det inspiration att hämta i Stenungsund? Man hittar inspirationen i, inte kanske rent i precis där man är, utan det, inspirationen är ju... För mig har alltid att skriva musik har alltid varit en flykt från verkligheten på något sätt. Och helt enkelt, vad man än är så är ju oftast musiken, och popmusik framförallt, som jag älskar, är ju oftast mer glittrande än vad verkligheten är. Typ. Stenungsund kanske det finns en stor anledning att fly från också. Markoolio gillar Kinderägg i sin loge. Han har det på sin rider. Har ni någonting liknande och konstigt? Alltså, vi hade ju i början av karriären, som jag tror de flesta band får ju lite så här hybris. När man går från 10-100 år till att man faktiskt kan få saker i logen så här, typ nästan vad man vill så här. Så hade vi lite, inte så här något överdrivet, men bara lite mer så här extra grejer som är roliga så här. Men allt sånt är faktiskt borta nu. Efter 10 år så har vi typ, vi har minsta rider man kan, alltså. Som vad är det för något? En sak? Ja, nu har vi typ bara alkohol. Det är man behöver. Ja, men, okay. men då hade vi valfritt, på den går jag gå till nu, 2002 så hade vi valfritt nummer med okej från, var det 80-85? Jaha. Till exempel. Ja, som ett exempel på vilket är ju askul att få, om man får det någon gång så är det ju asgött att läsa det. Får ni mycket beundrarbrev från fans och sånt? Ni fick ju de här dockorna till exempel, de virkade... Jo, men det kommer lite sånt. Men har ni inte fått något konstigare än det? Alltså nu är det ju mer folk mejlar, men för innan folk höll på att mejla. Vi har ju på så länge nu då, så att vi var ju med när det var post liksom. Mm. Då kan det skickas roliga saker som... Ja, egna... Den här scenen. En hel scen. Skokartonger, de har byggt egna dockhus. Men vi har också tagit någon... Vi hade en video till vår PlayStation så här, liksom med schack ut i ett golv, och så har liksom byggt hela videon liksom i ett dockhus och byssat upp oss som dockor där. Men vadå, så då hade du med en sån kartong och stod det This Side Up och så Fragile? Ja, just det. Ja, men då kunde det komma, nu mejlar ju folk då blir det inte lika, då kommer det inga kartonger på mig. Nej, då plåtar och på 3D-animeringen och så ska man mejla. Ja, exakt. Vad är det konstigaste ni har ätit? Det brukar vara det som jag avslutar. Sniglar, okej. Okay. Är det någon som äter något konstigare? Nu får ni liksom slåss här. Jag har ätit sniglar också, fast det stod på burken att de skulle förvällas i 10 minuter eller någonting. Det kollade jag upp, så det är nog konstigare. Han, du kunde inte vänta 10 minuter. Nej, jag var så spänd på vad det skulle vara. Så bara, konstig konsistens istället för väl. Jag tyckte det var jättekonstig konsistens på sniglar, tycker jag. Fint, vi får tacka för att ni kom.
Har det gått? Ikväll ska ni göra någonting också. Ikväll så ska vi ha, releasefest och 10-årsjubileumsfest helt enkelt. Så blir det 20-årsjubileum nästa år då? Ja, helt enkelt. Alltså det är ju 10 år som bandsläppande man helt enkelt. Bandsläppande man. Bandsläppande man. Skivsläppande man. Och så kör vi.